Och det var ju några som hade frågor, för jag hade ju liksom en tallrik med mediciner varje dag som jag tog då. Så det var ju frågor sådär, men det var inte så många som brydde sig egentligen. Men sen så blev jag ju sjukskriven ett tag när transplantationen började göras. Och sen när jag kom tillbaka till plugget efter en lång tid, jag knappt gick nian. Det är ett mirakel att jag kom in till gymnasiet överhuvudtaget. Jag kom basically in bara för att ta de här nationella proven. Och då var det mina vänner som jag kallade då, de sa, ah, men shit, du är tillbaka. Sådär, kul att se dig igen. Medan folk jag aldrig hade pratat med, de liksom, vad har du varit? Vi trodde du var död, liksom. Min största sten eller rock, eller man ska kalla det, i hela resan har ju varit min mamma. Hon var ju som en extra sköterska. För första dialysen jag hade innan jag fick min pappas njure, den var ju en dialys som man gjorde varenda natt. Kallas påsdialys eller PD-dialys. Man har en slang i buken som sticker ut. Och då kopplar man den till en maskin och då fyller en maskin vätska i buken som byts ut flera timmar om natten. Och då fick ju hon hjälpa mig att koppla in maskinen, göra rent såret runt där slangen stack ut. Så hon blev ju som min extra sköterska. Hon gick en egen utbildning för att lära sig allt där. Min farsa gick den utbildningen också. Men jag bodde hos min mamma på heltid. De är skilda och har varit skilda i 20 år. Så det blev ju hon som hade huvudansvaret. Men hon har alltid varit där hela tiden. Så hon har varit mitt absolut största stöd. Var jag på ett läkarbesök? Visst, man ska ju ha föräldrar för jag är inte myndig. Men det kändes mycket att de pratade med min mamma som att jag inte ens var i rummet. Hanna behöver göra det här. Kan du se till henne att hon ska göra det här? Behandla mig som liksom en människa. Jag förstår om de säger det till en femårig unge. Men jag var ju ändå liksom tonåren. Liksom, jag är på väg att bli vuxen. Så liksom, hjälp mig att bli vuxen i den här sjukdomen. Sen absolut, hon ska vara med på läkarbesöken och hon ska få del av informationen. Men i slutändan, det är jag som är sjuk. Inte min mamma. Prata kanske med barnet innan ni går till läkarbesöket. Vad vill du ta upp? Vill du att jag ställer frågan eller vill du ställa frågorna själv? Det kan ju vara så att en dialog, nej, jag vill inte prata med läkaren, det är läskigt. Och då är det kanske bra om föräldern steppar in. Men vill ungdomen ha sin egen röst, då tycker jag att föräldern inte ska ta över mötet. Men ha ett minimöte innan läkarbesöket. Och om möjligt, kolla upp proverna innan. Gå igenom dem tillsammans. Lär er vad alla värdena betyder. Och vet ni inte vad de betyder, fråga läkaren. Vilka värden är det vi ska ha koll på? Eftersom jag är den första i min släkt, vad vi vet, som är njursjuk, så finns det ingen i släkten jag kan vända mig till och prata om allt det här. För att visst, de kan ju stötta, de kan förstå, för de har varit med hela tiden, man kommer aldrig riktigt fatta. Jag tror den bästa stödet jag någonsin har haft och mått bäst av, det var innan jag fick den här njuren. Då gick jag på en dialysavdelning där vi fick sköta dialysen själva. Och där fick jag ofta samma rumskamrater. Och då var en kvinna jag satt med och vi snackade så mycket med varandra. Alltså vi hade terapi 3 gånger i veckan med varandra. Där vi bara snackade om allt. Och det var jättebefriande, för vi kunde ju förstå varandra mycket bättre än vad vår familj kan, vad en kurator kan. Visst, vi blir rekommenderade till kuratorer som är specialiserade på njursjuka. Men visst, de kan vara boksmarta om man säger så. Men de kommer aldrig förstå.